ska vi gå igenom den här andra systemet då. Om ni kommer ihåg som heter metersystemet. Om ni kommer ihåg vad vi har gått igenom förra gången, alltså litersystemet då. Vi har liter, deciliter, centiliter och milliliter. Det har jag gått igenom också på hur man omvandlar på andra hållet också än det på bara från liter. Och den som vi använder nu ibland på olika sammanhang också, den heter metersystemet, alltså S-enheten för volym som heter kubikmeter. Det betyder att det här är en meter. Och det här är också en meter och det här är en meter. Så en meter gånger en meter och en meter och en multiplicerar med en meter till. Då har vi en kubikmeter då. Hur mycket ryms i den? Det ryms 1000 kubikdecimeter. Det står här. Därför att vi har 10 decimeter gånger 10 decimeter gånger 10 decimeter. Skulle kunna rita istället med meter då, så att det blir lättare än att ni tittar på den här. Ska vi se. Jag har en kubik då, så. Vi säger att det här är en meter. Och det här är en meter. Och det här är en meter. Så. Volym på den. Och hoppas att ni ser det. Så heter det. Kan man göra på det sättet. Så. Ja, det är inte så lätt. Men en kubik i alla fall. Så har vi en meter. Multiplicera med en meter. Multiplicera med en meter. Det är därför att vi fick en kubikmeter. Vi har tre stycken som vi måste multiplicera. Så om jag har om jag vill omvandla den till centimeter, alltså en kubikmeter till kubikdecimeter, så jag måste tänka tillbaka här att det finns tre stycken sådana. Och en decimeter, ni vet det redan, nej, en meter är lika med 10 decimeter. Det var den som vi ska använda. Och om jag ska bara sudda den här så att ni ser. Så om jag har, och jag tar en annan penna, här nu då. En multiplicera med meter, multiplicera med meter, multiplicera med meter. Det är exakt samma där nu. Och decimeter är exakt samma som den här nu då, om jag skriver den då. 10 decimeter och sen en till, multiplicera 10 decimeter och sen multiplicera med 10 decimeter. Decimeter. Så är det 10 multiplicera med 10 multiplicera med 10, och därför man får 1000 som ni har. Här, 1000 kubik decimeter är exakt samma som en kubikmeter. Vad hände då om man vill omvandla en kubikmeter i decimeter, i kubikcentimeter? Så vi har en kubikmeter är lika med kubikcentimeter. Så jag skulle vilja använda fortfarande den här, så har vi en multiplicerar med meter gånger meter gånger meter. Och den, en meter, är exakt samma som 100 centimeter. Multiplicerar med 100 centimeter. Vi ska sudda bort den så att ni ser på riktigt. 100 är det här. 100 centimeter. Och den här också multiplicerar med 100 centimeter. Och så multiplicerar man allihopa. 100 gånger 100 är 10 000 gånger 100 till. Det är 6 nollor. Så.
Og det en million kubikcentimeter som de har visat her. Kubikcentimeter. Vill ni ha milliliter gör man exakt likadana, men det blir 1000 då. Så kom ihåg det, att när vi har kubik betyder vi har 3 stycken meter som vi multiplicerar med varandra. Om vi har kubikdecimeter, vi har 3 decimeter som vi multiplicerar med varandra. Det var den som de menade när man pratar om kubik. Och vi pratar om metersystemet då. Då pratar vi om exakt samma som längden, men då lägger vi kubik då. Alltså upphöjt till 3. Så det blir volym.